Hej, jag heter Louise Etzner och det här är Särnad, en 15-årig SVB-häst som ägs av Katarina Kvarnström. För drygt 6 år sedan så råkade jag ut för en allvarlig olycka som gav mig flera blödningar in i hjärnan. Och Särnad, han har hjälpt mig med min rehabilitering. Hästar och ridning, det är den bästa sjukgymnastik som finns. För 3 år sedan så kom Särnad och jag med i svenska paradressyrlandslaget. Och där har vi haft fantastiska framgångar. Bland annat så har vi tagit 2 bronsmedaljer på Olympiaden i Rio. Och sen har vi tagit 1 bronsmedalj och en silvermedalj på EM i Göteborg i somras. I år så ska vi rida VM i USA. Och 2020 så är det dags för nästa olympiad i Tokyo. Och jag behöver nu er hjälp och ert stöd med att hitta en efterträdare till Särnad. En häst som kan bli min egen och som möjliggör min fortsatta friskvård och min satsning på elitnivå. Så rösta på mig.